Mitt namn är Emma Fridén och jag jobbar på Realgymnasiet i Göteborg inom ridning och trav. Vi i Göteborg har samarbete med Bildas ridklubb för våra elever. De är där en gång i veckan och har både teoretiska och praktiska lektioner. Bildas ridklubb är en av Sveriges största ridskolor med cirka 65 stycken ridskolehästar. Och då finns det en häst för varje elev att använda. Det är årskurs 2 och årskurs 3 då man är på Bildals ridklubb. De är alltså en gång i veckan på Bildals ridklubb och en dag är de ute på praktik. På den dagen de är på Bildals ridklubb så är det både dressyr och hoppning och även att ha möjlighet att rida ut i Bildals park.